ägget och spermien möts. Mamman åker till sjukhuset för att föda barnet. Mamman väntar på att föda barnet. Nu lägger mamman barnet i sängen. Alex är 6 år och ska åka till skolan. Nu har Alex flyttat hemifrån. Han är 20 år och är på väg att hämta sin nya hund. Nu gifter Alex sig. Alex jobbar som en snickare. Alex blev 85 år och här begravs han av sina barn.